sekvenser, så man kan inte bryta i sekvenserna. Idag är den 1 december. Välkomna till mitt lilla förnuliga prat som ska pågå till 24. Har ni tänkt att det finns faktiskt skillnad mellan ekologisk och konventionell mat? Och en sak är magnesium. Magnesium är nästan alltid högre ekologiskt. Har ni tänkt på det? Och vad gör det er hälsa av att det finns mer magnesium i maten? Mm. Det är någonting att tänka på till den 24.